Dag 178. Skam. Många samarier från stan hade kommit till tro på honom genom kvinnans ord när hon försäkrade: han har sagt mig allt som jag har gjort. Hur vet man när det är Guds röst som talar om våra misslyckanden och synder? När det föder hopp istället för hopplöshet. När det föder tro istället för förtvivlan. Bara Gud kan tala om vår synd så att vi blir befriade istället för generade, så att vi blir upplyfta istället för nedtryckta. När Jesus tar upp det mest såriga och infekterade området i kvinnans liv vid Sykars brunn, så är det inte slutet på samtalet. Det är som en nystart. Det som har blivit fel kan nu bli rätt, och det som har varit hennes stora skam blir istället nyckeln till hennes upplevelse av Jesus som frälsare och Messias. Hon undviker inte längre staden där hon har smugit runt med skam. Det som människor viskat om bakom hennes rygg talar hon själv om, rakt ut. Han har sagt mig allt som jag har gjort. Själva poängen är inte att Jesus har sagt allt hon har gjort, utan vad det gör med kvinnan. Hon har säkert mött många människor tidigare i livet som har velat säga allt hon har gjort. Men de gångerna har det bara ökat på skammen och utanförskapet. Hon var en sån man viskade om bakom ryggen. En sån man varnade sina barn för, ett exempel på hur illa det kan gå om man inte sköter sig. Men när Jesus talar om allt som kvinnan gjort, så leder det inte till ännu en våg av skam och förnedring. Istället leder det till en upptäckt av att Jesus är Messias och frälsare. Det är inte att Jesus säger sanningen till kvinnan som är poängen, utan den befrielse och lättnad som kommer av att han har sagt det. När Jesus talar om våra synder och misslyckanden leder det alltid till en känsla av klarhet och lättnad, inte till skam och förtvivlan. Det är så du vet att det är Jesus som talar om synden i ditt liv. Bestäm dig för att aldrig säga som det är till någon som har kommit snett, om du inte vet att du kan befria den människan. Världen behöver inte fler sanningssägare, utan fler helbrägdagörare. Gud välsigna dig idag.